Grandma's dead. Grandma's dead. Nej, nu min kusin skickade det bara. Henne har ju farligt med. De är låsta. Ja, precis. Det var jag såg den nu. Jag såg ju inte ens att det stod gondolen där. Mm. Det var ju dit jag skulle. Vad sa du? Yes. Nu är vi på väg. För Linda skulle träffa någon kompis här nästa. Ja, vart är du då? Vad sa du? Ja, det gjorde jag. Ja, det var gott. Ja, men ska vi ses in i stan då? Jo, men om jag ska titta på byxorna med dig. Ja, men jag också, för vi går nu från, så att jag kommer i stan om 5 minuter. Ja, okej. Ja, men... Ja, det ringer.